Styggen. Det är så gött, jag öppnar dörren på Lillkock, springer in i köket. Hittar sniperskott, han springer in i sovrummet utan att ha en ridan. Jag öppnade dörren med, han följde efter mig. Han får vapen och inte jag. Brukar alltid ligga ett shotgun här någonstans. I hallen eller i köket. Men alltså ingenting. Jag fick mig en MG. Reda om en jävel i T. Han har riktigt bra spawn på blå kåk nu. Jag med. Någon som ska ha mist upp dock. Jag låter han ta vind när jag går ner. Ja, det är en jävla vad det är du som är. Trapp i lön! Det är den. Åh, det är ju en här nere! Ta på noterna! Hjälp oss! Jag går ner, faktiskt. Jag löper ner. Jag kan inte hjälpa dig, jag har ingen vapen. Du är själv, eller? Fick då? Eller så jag kommer. Nu har jag vapen. Jag hörde en kill i min trap. Jag visste att den trapen skulle vara beast. Slit med DK nu. Jag blev med 13 HP. Jag tror inte det var någon i källaren, helvete. Hur fan han är dit? Jag vet inte. Förstår inte han är där. Jag såg inte ens någon gå ner. Är det du som är här uppe och löp? Nej, det är någon annan. Han är någon jävla som travar upp. Jag har ingen shotgun än, så det suger ut. De har huggit sig ner där. Hjälp oss. De skjuter. Åh jävlar! Vad fan är frågan? Är de nere eller? De är utsedda. Där är det klart. De hittar mig upp över dem. Ingen kör. Jag är rippar. Prickar en och... Han har inte prickat. Kan du dö eller? Han är ett HP! Han dör inte! Granjäveln iväg. Helvete, dö bara. Ljud för benet alltså. Tryck in sig i granen så inte går skjuta på hans skott. Jag prickar ett skott i granen jag med. Den jag står bredvid nu. Medicain. Granados. Som har lämnat en Burenko. Vändingmaskinat. En blå hjälp. Finns det några porösa hjälp?
Granados scopad. Pump. Finns en grå taktikal? Eller en blå? Åh, det är en bisträng. Han slider mot rejt. Jag blev skjuten, vem fan vevar mig? Är det frågan? Röttet jävla as. Mongolid 60. Mongoroid. Jag har skjutit mig, mongolid. Varför? Why? Han springer mot knölen. Åh, han plungar! Och de landar inte nådigt närmare. Är de två år? Jag vet inte, han plungar. Jag knockade med en trap i CLT. Han är under dig. Du. Jag blev skjuten från något annat håll. Han sitter helt öppet, jag är en jävla idiot. Åsad. Varför tar han fighten för? Jag blev skjuten in i ryggen. Vem fan träffar mig? Vad fan träffar mig alltså? Jag fattar inte, det kan inte vara han. Jag vet inte vad fan som pågår nu. Han pushar mig här nu, jag tar sköld. Så är det. Han är på dig nu. Jag är på väg ner. Men det går inte att bygga. Vad fan händer? Jag kan inte bygga något. Ballar över. Han är under mig här nu. Jag blir skjuten från den här andra stället. Som skjuter på mig nu, jag har ingen jävla aning. Vad nu pågår? Var är han någonstans? Han är här och springer. Jag prickar honom ett skott när han gömde sig. Han bygger upp sig någonting ut. Kommer folk från West. Båda kulorna träffar rakt i ansiktet på. Var du som den sa? Mm. Skur. Jag vet inte om jag prickar honom eller inte. Hur många minisköldor? Behöver du mini? Jag kan ta en. Man ska alltid komma så jävla många på samma gång. Lugna sig lite. En röd mur. Folk. Eller? Fan tyckte jag såg någon som byggde. Bakom oss. Han kommer exakt där vi var.
Han är, han har ingen sköld kvar. Han är i huset. Någonstans. Jag åker ner. Herregud, jag studsar på taket. Någon sniper oss bak, längre bak med. Han är under oss. Det lät som någon sköld. Oh, jävla fucking MG. Det måste vara att hans kompis har försökt snipa oss. Var är den idioten? Från west någonstans. Ja, han kommer där bak med sten. Så close. Blir inte med. De bygger där, det sitter nu på silo. Han kommer här och flyger. Prickar på silo. Ska han ha loten eller vad han gör? Silon? Ja, och den runda jävla. Jag prickar den med sniper där bort. På knölen eller? I rätet. Jag har ett lila heavy. Heavy goon. Jag var rädda som fan nu, prickade av honom. Kommer en bakom oss igen. Samma ställe. Han som springer, han är ju långt. Han som bygger. Ja. Han sten är så. Jag tror stenen är slut. Han låg. Jävla moon ruler. Nu skulle jag haft en jävla år för att räkna ut. Skjuta ner. Folk som bygger på röta också, på taken på... Alltså jag kan inte se honom, jag vet inte. Han är rakt norr, bakom kanten. Där, borta någonstans. Var är han? Ja, jag ser honom. Han har sniper. Sitter och plyter upp sitt jävla plyte. Det är han. Han sitter nu och bara camper. Han skjuter på ryggen nu och någon annan. Han är uppe i hålet. Kan han dö där nere? Lever han vidare man tror. Jo. Dör han ner eller inte? Eller leva? Han är knockad bara tror jag. Jaha, men aha. Tror du vi dör hans bolare förut? Så det går inte att göra någonting mot någon som bygger med AK. Det var en börja köra med AR'en så. Där ligger en AR. Ja.
Någon legendarkaster. De är tvungna att dra. Ja. De lever åt höger av oss någonstans. Om de inte har bränt för länge sedan. Gud förbannat jävla trähelvete. Där uppe på berget springer de. Jag droppar mitt sniper där åt, så jag har ingen sniper där. De är två. Det är säkert de från rejet. Vad är den pricket? Kåta. Oändligt med rockets. Måste vara... Han panikbyggde tacoskal, vad oj. Det är tre kvar. De två och tre till. Han bygger. De är safe uppe, det är de inte va? Nej. De kommer här nu, berget 120. Knöl. Sitt och plyta sig. Men de får ringen nu, perfekt. Kommer det bli för dem, säkert. Vad här, de ska ännu längre. Ja, det är säkert under oss någonstans, de som leder. Sitta ner. Chilla lös. Ingen skybus. Nej. Gud, raket har du. Fråga dem. Kåta jävlar nu. Nu kommer de, eller var det någon annan som kom nu? Ja, det är de som blir kåta. Jag tyckte skotten kom från rakt framför oss. Så är syn. Nej, de andra måste vara under någonstans. Och springa tillbaka till vår gamla bas. Bygga upp sig. Panik, bygga upp sig. Hyfsat brutal med sniperna, jag har bara gått in sig. Vad fan är de andra? Det ska gå tre till. Jag flög basen i böken. Någon är under oss. De glider ner på varsitt håll här.
En under oss. De andra två glider ner i varsitt håll. En är höger, en är vänster. Han är prickad. Han som ligger inte. Träffar här bredvid mig. Två dinosaurier under oss. En är sprängd. En dinosaurier som är. Åh, vad fan, vem satte den väggen? Han är död. Det kom en vägg framför mig. Men det var ju folk, jag var folk på den här. Jag skulle pumpa på dem med shotgun. Då brände jag en granat, eller en raket i väggen han satt ut framför mig, jag landade. De andra två är ju hyfsat close. Ja, ja. Nej, de är körda, de. De är under oss, precis i gaskanten, det är bara spam och raket. En, vad fan bygger han på skott där? Stopp. Står du? Meny försvann, vad blir kolsvart? Två tappad i p-benet.